Hej och välkomna till den 9 decembers lucköppning. Dagens klipp är önskat av Magnus Birgersson. Birgersson, son av Birger. Man kan undra om det är ditt namn, Magnus Birgersson, som gör att du älskar den här sketchen så mycket. Året var 1340. Konungariket Sverige hade förlorat flera fältslag och stora landområden till danskjävlarna. En djärv plan, utarbetad av hans majestät och gudfader, skulle förhoppningsvis få riket på fötter igen. Birger Jan och hans tappra riddare skulle nattetid smyga sig in i Ölöse, danskarnas farligaste fästning, och från insidan öppna portarna för den svenske konungens här. Mina tappra riddare, stunden är inne. Det mest ärofyllda uppdrag som någonsin ålagts en krigare ålagts mig, Birger Jan. Infiltreringen av Ölöse. Men det gäller att vara tysta som graven. Dansken hör allt. Framåt, tappra krigarna! Vad är det för något? Ja, det är en turnerlans. Vad skulle med den till? Ja, ifall man skulle behöva turnera. Ni måste smyga tystare. Det går inte i den här dressen. Det gör det visst. Det där är en myt. Det går. Man smyger riktigt långsamt. Se här. Förlåt, jag är sen. Ursäkta, killar. Killar. Barn, var har du varit? Ja, alltså, jag var bara tvungen att gå på auktion, förstår du? Och grejen är att jag hittade ju värsta fyndet. En hönsbur. Det var en skottstyver. Var var auktionen någonstans? Ja, borta vid Höng där vid kvarnen. Stopp nu! Det räcker nu. Nu gäller det att prata med små bokstäver. Det finns faktiskt folk som sover inne. Framåt! Tappra kronor! Ny på stigna. Vad är ni för någonting då? Vi kör ju tåget. Tåget? Ja. Ja, vad är restaurangvagnen då? Ja, det finns ingen restaurangvagn. Nej, för det finns inga tåg för de 500 år. Jävla klåpare! Hörrni, grabbar! Var det dags för lucköppning? Och var hittar vi luckan? Ja, den är ju här. På det rutiga benet, ser ni ner till där, är det en tentakel som slingrar sig. Där har vi luckan nummer 9. Undra vad det kan vara. Kan det vara en hönsbur? Kanske lite brass, en trumpet kanske. Vi öppnar. En danskjävel.
Trevlig 9 december. Det är jul i universum. Det delas ut paket. Men till snälla barn...